Ja, då ska vi se hur vi kan avrosta dessa. Tänkte jag använda citronsyra. ÖB. Var det 60 kronor för 1,2 kilo. Billigare så har jag inte hittat. Vitvinsvinäger. Ica. Någonting. Pris. Icke en aning. Men det går väl att ta reda på. Lite plastburkar. Sen har jag tänkt snabba på det lite grann så att jag kör redan och lägger med stålborsten på borrmaskinen. Så jag tar det där innan jag lägger ner dem i badet. Den här kör jag rent utsved. Den här kör jag väl... ja, vad ska vi ta? Två matskedar kanske, eller två deciliter i en liter vatten. Vi får prova oss fram och se det, så att... Men jag ställer om och så kör jag ren dessa, sen så börjar vi fylla på. Då har jag borstat av dem, alltså det är grövt. Så det är någon alltså, sån ytros som ligger på. Tänkte jag köra vitvin i dem två. Och citronsyra idag. Får vi märka dem, för minnet är väldigt, väldigt kort. Sen när vi är iväg där så kommer vi hem. Kör vi en outspel, den här. Fy fan. Ja, det var lite skoj som att sitta och se på den här torkan när jag häller vitvinsvinäger. Jag ändrar mig lite grann så att jag lägger i den där. Sen när jag, efter någon dag, om vi ser om det blir bra, så lägger vi i den. För det räcker ju aldrig annars. Så att vi provar och ser hur länge vi kan hålla liv i den här vitvinsvinägen. Och sen då kör vi citronsyra i lite här. Och det är varmt vatten i den här. Det är ganska viktigt att ni låter granulatet lösas upp. Så att då gör det bäst verkan. Vi tar två sådana så får vi se. Här kan man också prova och se hur länge det verkar. Man kan lägga i grejer sen och prova. Rostet skit har man ju hur mycket som helst. Eller rostiga verktyg. Det ska man inte säga själv. Så sådana sodastreamsflaskor är bra att spara när de byts ut om man vill ha dem så. Blanda en till så får vi se. Då har legat två dagar i och jäst här i det är vitvinsvinägern där. Luktar avskyvärt alltså. Jag vet inte fan, jag klarar inte av det. Vad har vi där? Citronsyra. Så där är ju lite smuts i rostflagor och så i. Så att vi får se hur det blir när vi lyfter upp. Två dagar har det legat till. Då är vatten där i, för jag tror jag får... Den här jävla sitt... Vinägern, den får man ju... Ett fett år innan, så har man ju det över hela kroppen när man rör i det sen. Ja, så där kommer ju fram råm nu. Så där är ni ihop. Åh, fy fan.
Så lägger vi ner den också här igen så får vi se om vi kan. Vad heter det? Citronsyran. De blir ju superfina. De ser nog värre ut än vad de var. Jag vet inte om man ser det i kameran. Det är helt kliniskt. Där har man till och med, vad heter det? Det är fint. Metallen är framme liksom. Titta, jag har vattnet in på den där som den måste bara läggas i citronsyra. Där kommer den blå färgen fram som är original på dessa här. Vad det har varit på den, det tror jag blir osäkt. Men de är helt kliniska, så nu vet jag inte hur pass rostig den är, men citronsyran verkar ju tyvärr det som är rätt väg att gå. Alltså nu när man ska avrosta, när det inte är så här brutalt rostet ju. Så, då har jag tvättat till dem lite i rent vatten. De i citronsyran behövs ju knappt, men den i vitvinsvinäger var ju rätt så skönt och och så tog jag lite med stålborst, men den är vitvinsvinäger. Och så kom det fram en stämpel här. Made in USA. Det syns ju knappt där kanske. Men man kan se skillnaden här på så kraftig den är och liksom rundad jämfört med det här är en sån som du får med när du köper ett sånt Kina-set. Typ det blev varuhuset eller något sånt. Man kan se skillnad på dem. Men det var inte det vi skulle snacka om. Vilket är bäst? Jag tror det är jämnt skägg mellan vinäger och citronsyran. Men jag personligen skulle använda citronsyran alla dagar i veckan för den luktar vedervärdet, den här vinägern. Jag ville säga det också, har man gått en tid och lät det här ligga två dagar i. Och det är ju ett kanon att börja slipa när det ser ut så här. Alltså man inte har brått, så det liksom, man gör den förtvätten. Den här torkar jag rent här, men den vita trasan var ju, den var ju i stort sett nytvätten. Så att jag ska prova att köra lite grann med 240-papper, bara för skoj skulle se hur vi tar resten av ytan. Jag kan prova här först med den som var vinäger. Och det gick ganska fort att få den finare. Jag kommer inte köra hårdare. Jag tror att jag kommer att ta den i bandslip. Jag har 80 papper i den så man blir av med alla de porerna. För när du knackar där så slår man ner plåten i porerna. Men dessa här är ju rent i nyskick. Det vill säga också du har ju en sida där också som är ett anhåll. Va? Så dessa här är ju 6 anhåll. Det är inte bara 3 utan. Så
Så det var helt klart upp om den, och så var det den som var så jäkla smutsig. Det var inte mycket som krävdes ju. Nu ska jag inte renovera det som i den här filmen, för det finns, där har jag redan gjort en film där vi renoverar anhåll. Eller mothåll eller anhåll, det är vilket man vill. Men jag personligen hade ju använt citronsyra och så i lugn och ro, och blir det inte bra direkt kan man ju lägga i dem igen och liksom mer citronsyra i, som man bearbetar hela tiden. För den vinägern, det var ingenting för mig. Det luktar för jävligt i, och det var inte skoj. Så citronsyra. Så hörs vi. Ha det bra.